Okej, okay, Joakim, okay. Vad säger du? Ja. 1992. Ja. Då var jag på Manhattan i New York. Ja. Och gick på de vanliga ställena, World Trade Center och Empire State Building. Ja, ja. Och bodde på mitt hotell på Mid-East, 51 gatan. Okej. Okay. Mellan andra och tredje avenyn. Och på kvällen lämnade lillebrorsan i sängen klockan 10. Och gick till en pub som påminner om Jamesons pub avenyn. Ja, före detta Jamesons. I Göteborg. Den ja. Jamesons pub i Göteborg. Ja, Tullen nu, ja. En liten scen och sådär. Ja, ja. Och kommer dit. Sitter tre gäster. Jag beställde en Absolut Vodka med juice. Efter en kvart kommer det två livvakter och stänger stället. Och in på scen kommer Eric Clapton with Friends och kör sin skiva Unplugged. Då satt jag i himlen. Tänkte jag, jag kan inte berätta detta för pappa eller för, ja, inte pappa, styrpappa och lillebror. Men jag gick hem, klockan var sent på natten. Tänkte jag, skit i det hotellet. Jag tar in på Waldorf Astoria Hotel. Så pass. Det är det finaste hotellet på Manhattan. Ja, ja, ja. Och det tog en svit då, för 30 000. Natten. På en natt, och det skulle bara en natt så då. Yes, we have Tina Turner here. Okay. Bring me a breakfast with her tomorrow, so. Och när klockan var 8 på morgonen gick hon in till frukosten. Då satt Tina Turner där med två livvakter. Och då sa att, kan någon flytta på sig så hon sätter mig här. Ja, självklart. Så jag satt med Tina Turner och käka frukost efter att ta och sätta Eric Clapton live. Trevligt, trevligt. Det var en underbar upplevelse. Och sen innan vi stänger av din YouTube-mekanik kan jag bara berätta att jag och min fru och våra två barn åkte till Kreta, Chania, stranden eller vad fan det hette. Då bodde vi på Hotel Iliantos. Vi var de enda gästerna med en tvåplansvåning med takterrass. Och vi betalade inte mer än 13 500. Men när jag kollar på det så kostar det över 100 000 i veckan. Ja. Men hur var det med Kinnevik och de här 90% nu? Och... Ja, det var ju kär på henne. Hur var det med Kinnevik nu med hela koncernen? Min pappa utvecklade ju Kinnevik-koncernen. Från sin pappa Hugo Stenberg. Ja. Han är ju död, va? Och det, han är död då. Kinnevik på den tiden var ju traditionell skog och industri då. Och min pappa, han ville satsa på media och telekom då. Ja. Bra tänkt. Och det gjorde han också. Bra tänkt. Ja. Så han satsade på det stenhårt då. Och om vi säger Konvik då som han startade. Det var förlustbolag i många år. Han fick låna 2 miljarder i våran husbank, Handelsbanken. Mm. Men efter 10 år vände det och blev svarta siffror. Och sen har det bara spett på, va? Så nu är Konvik jättelönsamt. Och Tele2 är också jävligt lönsamt. Men du hade något deal där som skulle göra lite... Du pratade om en deal du hade med Kinnevik eller kom, eller vad var det? Ja. Om 10 år, när du sa det för en stund sen. Ja, det kan vi säga att pappa sa det att om du blir så gammal som 65 år, ja, då får du allting i Kinnevik. Men det är ju en bra slant. Ja. Men då måste du köpa ut Kristina Stenbeck som har 5 miljarder och ja, Hugo Stenbeck har 5 miljarder och Sofie Stenberg går 5 miljarder. Ja, det blir det är 15 svårt. Miljarder åt helvete där då. Ja, det är svårt. Ja. Ja, men det är bra, Jocke. Tack för att du bjöd på den. Ja. Ja, visst. Ja. Du kan på henne
Har du chans på hon, Kristina, vet hon? Stenberg? Ja. Nej, men jag vill gärna träffa henne. En rak intervju i Skablen eller Janne Josefsson. Ja, ja. För jag vill tala om mina erfarenheter från management, styrning, kontroll, uppföljning. Jag har nämligen varit chef i jävligt många år. Ja, ja, ja. Och jag tror inte hon har den erfarenheten riktigt. Nej, nej. Jag vill gärna ge henne den. De låg på räkskålar kanske. Ja. Ja. Ja, skål Jocke. Så avslutar vi intervjun för idag. Ja. Alla glada. Ja. Ha det bra. Jag är med.